Hej allihopa! Det var på tok för länge sedan ni gjorde en videoblogg, så jag tänkte att det var dags nu igen. Jag har lov och tar det väldigt lugnt. Spelar lite spel, Age of Empires 3 är det ju nu som jag spelar. Och försöker bli bättre inom det. Och så kollar jag på serier. Kollar precis klart säsong 10 av America's Next Top Model idag. Och, så det är några säsonger kvar. Det är bra, då har jag någonting att göra resten av veckan. I helgen ska jag på hockey. Igen. Jag är ingen sportfantast. Jag vet inte om ni har missat det. Det känns som att det står hockey på min blogg hela tiden. Det är så att Micke älskar hockey. Och i och med att han följer med och shoppar med mig så ställer jag upp och går på hockey. En varm ishall och en iPad. Det går faktiskt helt okej. Nu när det är lov så har jag mjukisbrallor. För det får man ha, faktiskt. Det är skönare så, när man sitter framför datorn. Annars är jag faktiskt mer en jeans-tjej. Men mjukisbyxor är skönt den med. Och min otroligt sköna tröja som jag köpte på Gina Tricot. Jag har även målat naglarna. Det blev rosa. Och orsaken av det är Veronica. Alltså hon bestämde vilken färg jag skulle ha. På Facebook-sidan. Ni har inte missat att gå med där och gilla Darkseas på Facebook. Gå in och gör i sådana fall. De på sidan hade i alla fall möjligheten att välja vilken färg jag skulle måla mina naglar i. Och Veronica var först att skriva. Och då blev det rosa. Och som tack för att hon är aktiv så får hon även en länkning av mig. Så kika gärna in på hennes blogg. Hon är en bakglad tjej som jag och väldigt positiv. Riktigt kul att följa. Man vet aldrig vad som kan hända på Facebook-sidan, så missa inte att gilla den. Så vad har Bomba hållit på med egentligen då? Nu när det är lov och jag är hemma. Ja, ta en titt på det här. Det där med vatten verkar vara riktigt roligt tycker han. Det är inte så att han badar i det, men han är väldigt nyfiken. Det är väl så med kattungar fortfarande. Han är så söt, han ligger i mitt knä så fort han får chansen och sover med mig hela nätterna. Så jag är helt nöjd med myskisset. Hoppas inte han växer ifrån det bara, men det brukar han väl göra. Nu ska jag gå och hämta några chokladmaringer. Som jag bakade igår som ni kanske såg. Och mysa ner framför datorn. Kolla på någon film kanske. Vi får se vad det blir. Vi hörs imorgon. Ni får en fortsatt bra kväll. Hejdå.